Nedan, säger Sahar, visas värdet av några logaritmer. Log av 4 lika med 0,6. Det här är ett typiskt nationellt prov. Logaritmen av 5 lika med ungefär 0,70. Logaritmen av 7 är ungefär 0,85. Visa hur man med hjälp av dessa värden utan räknare kan beräkna. A där är LG av 4 på till 2. Jag har skrivit här lagen igen. LG x på till P är lika med P LG x. Just nu den ser ut som den och den. Och vi måste omvandla det på det här sättet för att lösa. Då så har vi LG 4 upphöjt till 2 är exakt samma sak som 2. Den måste gå ner. Den måste gå ner så. 2 LG 4. Och LG 4 har ni redan. Så 2 multiplicerar 0,60. Och det är 1,20. B. Ska vi ta en annan penna kanske. Och tjocklek också. Okej, B. LG 25. Exakt samma sak som LG 5 upphöjt till 2. Och den måste gå ner som vi har sagt. Här har vi 2. Är lika med 2. Multiplicerar LG 5. Och LG 5 är ungefär 0,70 här. Så har vi 2 multiplicerar med 0,70. Och då har vi 1,40. C. Då har vi en annan. C. Oj, det blev lite så. Ja, det gör ingenting. Här har vi 2 LG. 49 som är lika med 2 LG 7 upphöjt till 2 som är lika med, den måste gå ner, så har vi 2 multiplicerar med 2 LG 7. Den här måste gå ner där nära. Så har vi 2 multiplicerar med 2 multiplicerar med 0,85. Då har vi 4 multiplicerar med 0,85. Och 85 gånger 2 är 85 gånger 2 är 170. Med 2 decimaler vi har 1,70 gånger 2 igen 34. 3,4 är lika med 3,4 eller 40. Man ser för tydliga den här är 0,85. Så att ingen blir förvirrad.